Nej. Det hände visst en grej. Att vi var på Taxinge slott. Ja. Kakslottet. Kakslottet och filmade. Yes. Blev lite exalterade då för att de höll på och filmade. Och vi glömde sätta på ljudet. Så därför blir det här introt lite annorlunda. Så vi säger, vi syns på kakslottet. Det gör vi. Smaka. Mm. Vad tycker du? Ja, det ska bli väldigt gott. Jag är väldigt nyfiken på den här tryffel. Nej, nougat-tårtan. Tryffel. Ja, det var mjölkchokladtryffelgrejen där också. Den var tryffel. Yes. Ja, botten på den där gillar jag inte. Det var väl mandelmassa? Mm. Jag gillar inte mandel. Nej. Den var inte god. I alla fall. Aj. Jag tyckte toppen var god. Mm. Det var choklad. Botten, mandelmassa, nej. Den var godast. Yes. Mm. Den smakar typ knäck. Så god. Den där, inte alls lika god. Men kommer du ihåg vad den här hette? Nej, faktiskt inte. Jag tror du sa någon nougat, men det var ju den. Ja. Nej, det kommer faktiskt inte ihåg. Men den var god. Mm. Mm. Ja, vi har nästan upp allting. Nästan. Mm. Så här mycket har vi kvar. Det är fin utsikt här. Ja, ja, nu har vi ätit upp. Eller ätit upp. Ja, precis. Det som det godaste åt vi upp i alla fall. Mm. Det var ju lite varierad kvalitet på det där. Ja. Mm. Mm. Men den goda var jättegod. Och sen var det lite mellan. Och så var det någon som var... Men det handlar mycket om personlig smak också. Ja, men det var liksom... Alltså det finns godare. Det finns godare liksom på Maxi liksom. Så det var väl... Ja, lite, okay. Lite synd. Ja. Men nu ska vi gå och se om vi ser lite hela Sverige bakar här. Ja. Ser hur tältet ser ut sådär. För jag var ju här flera gånger och då har vi aldrig sett inspelningen. Aldrig. Aldrig sett inspelningen. Nej. Så här är vi första gången. Mm. Du, då ska man komma på i juni. För det är då de spelar in. Aha. Okej. Okay. Ah, bra. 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 Bra tänkt. Härligt. Men då går vi och kollar lite där borta då. Men, en sak också. Vi tipsar verkligen om det här stället. Det är ett fint ställe att besöka. Mm. Vid vattnet. Jättefint vid vattnet. Här är det. Taxinge slott. Här har man, om man har barnen med sig också. Kan de leka medan man sitter där uppe och fikar, så har man utsikt över dem. Sånt gillar ju jag som mamma, va? Mm. Allt för att underlätta och ha med sig barn är bra. Mm. Och du har ju aldrig varit här förut. Nej, precis. Det här är första gången för mig. Så det är väldigt kul. Spännande.
allting. De bakar. På ställa. Ja. De håller på och bakar. Det är liksom i full gång. De är ju jättelånga. De är typ final. Vad finklädda de var. Vilka är det som här inne? De, eller vad heter det? Juryn. Och de, när det är tekniska utmaningen, då står juryn här och gör där de gör. Aha. Fast de ser inte. Och de vet inte vad de gör då. Nej. Så då gör de det här och sen tävlingen slut så bedömer de där. Mm. Men de vet inte vem som det vickes. Nej, okej. Okay. Där ser man. Ja. Vi kan inte avslöja, vi tror att det är final. Så vi avslöjar inte vilka som är i final. Men vi kan ju se tältet här i alla fall. Det är ingen där nu. Nej. Men vi tror att det är final, för det är tre stycken. Mm. Det borde vara det. Ja, spännande. Kanske vi vet vilka som är i final. Det blir tråkigt när vi tittar sen. Ja. Nu har vi gått runt och tittat. Ja, det där var spännande. Så nu har vi sett en del av Sverige, hela Sverige baka. Men... Yes. Man inte ser hela programmet så att säga. Så, nu avslutar vi den här lilla turen. Mm. Och glöm inte att prenumerera! Precis, likea. Och hjälp oss att nå 1000 prenumeranter! Hej då! Hej då!